och välkomna till Köping. Tack. Fantastiskt att få komma till Köping en decemberdag på det här viset. Snacka sönder ännu ett intro. Men grejen är så här, det är så många som har sagt, eller ja, det är i alla fall ett antal som har sagt, du måste kolla Zigzag Burger, en food truck i Köping. Och sen har jag följt dem på Instagram ett tag och sett att herregud vilka burgar de ser ut att göra. Så att då frågade jag Janne och Martina, vad gör ni idag? Ah, inget speciellt. Ska vi åka till Köping? Det är fint väder. Ja. Superbra idé. Och vi åker inte bara själv utan vi gör vinst om ja, oss också. Ja, här lite, lite så här. Vinst då. Ja. Så att vi knatar väl bort. Så ska vi ju käka lite hamburgare. Mycket bra idé. Det är en arbetsdag det. Ja, ja, det är det verkligen. Haka på. Ja, vi gör. Vi gör. Ser oss båda två? Jaha då. Jaha du. Hugg in. Hörru du. Pojkar. Får jag är jättehungrig. Ja, okej. Okay. Vi börjar med din då. Oh. Vänta, det här är... Du skulle ha Köp sån här. Köp potatis på fritt. Mm. Du fick inte ta av mig. Nähä. Nu gör det där. Titta vad fina. Mm. Det här är en konst att göra sötpotatis. Vad sa vi? 79 spänn för en enkelburgare. Mm. Okay. 95 för en dubbel. Mm. Mm. Lite soft, som såna här ofta är. Mm. Jag tycker man hade bra krisp utanpå. Men jag lärde mig ifrån mästerkocken att man ska egentligen inte göra sötpotatispommes, man ska göra sötpotatischips. Ja. Hyvlar dem tunt, så blir de krispiga. Ja. Annars kan man rulla dem i potatismjöl. Mm. Då får du en liten nyta på dem. Och ska de vara stelfrutna när man stoppar dem i oljan, så ska man göra dem tre gånger och det ena med tre. Ja. Du, kolla, kan det här, det där är nog en dubbel vanlig va? Det är inte dubbelfästa i den. Ja, men det, kolla, det här är nu dubbelcheese. Mm. Mm. Här, kolla. Dubbelcheese. Dubbelcheese. Helt korrekt. Och här då? Här är det... Det här kommer bli geggigt. Det här är chili fries. Åh, det där. Ja. Då tar jag nog det. Oh. Så har vi härma. Färsk chili på. Mm. Vad kostar de här? 30 tror jag. Mm. Vi lägger alla priser i beskrivningen under. Jag är så upphetsad nu med maten. En så kallad smashburger. Nice. Med ost. Sallad, tomat, lite dressing. Mm. Undrar mig inte det här är... Nej men du, det där är zigzagburgaren. Det här är dubbel cheese. Det här kunde ha gått jävligt illa. Tråkigt. Vi skriver... Ja okej, okay, vi tar det här igen då. Samma det är tomat och zigzagsås och lite ost. Här är det gurka och lök och geggamoja. Och sen är det då ost såklart. Får man äta nu eller? Ja, nu får man äta. Nu slutar vi att äta. Mm. Oj. Ja. Mm. Det här var riktigt bra. Mm. Du? Jag ska säga så här. När jag tog tuggan nu första. Man är ju van att när jag gör mina riktiga hamburgare. Ja. Då är det lite tuggmotstånd. Det här ja. bara. Man bara försvann igenom. De var riktigt fina. Mm. De här är ju skitbra. Ja. Alltså. Helt grym. Varmt ut idag. Vad gött när du står en trappa upp. Ja, jag måste göra det. Ja, men det var inte meningen. Jag är ju mycket kortare än vad du är. Nu var det så här, du vet. Ja, men det var skitsamma. Ja, men grejen var den att dels är ju stekytan, vilken smak de får i det. Det är bra smak i köttet. Mm. Brödet är så att det liksom svampar ihop och det håller ihop. Så man kan liksom ta tag i början ordentligt. Mm. Men smaken... Osten sitter på tänderna. Ja, det måste ju vara perfekt. Mm. Och sen så, en annan grej som jag tycker är så himla bra, det är att det inte, kolla, det blir inte så jävla mycket rinn. Det går att äta den här utan att man blir liksom helt förstörd. Mm. Och det gillar jag. Jag gillar inte när det bara är så att det bara flöar. Det får inte vara för mycket gegga. Inte för mycket gegga. Nej, men hon är jättegoda, verkligen, toppen. Den där lilla vagnen överträffar sig själv. Mm. Vi har ändå åkt 10 mil från början. Känns lätt värt det. Ja, får jag säga. Mm. Inte varje dag. Men nu jag kanske ska börja göra sådana här. Mm. Gör du sådana? Mm. Jag är inte så bra på det här. Ja, men vadå bra? Det är ju en köttbulle som du trycker till. Hur svårt är det? Ja. Mm. Men... Mm. Vill du börja tugga ur? Mm. Grejen är den att när du gör den... Mm. De gör från Buster Burgers och visar hur de gör Kina. Mm. Då lägger de den på först. Och så låter de få lite yta. Och sen vänder de på dem tror jag, och smashar till den. Så den liksom håller ihop så den inte bara liksom... Ja,
Det är väl inte världens svåraste så, men jag menar... Okej. Okay. Ja, men vi ska väl börja göra det. Jaha, vad du säger. Jag har ett sånt järn om du vill testa. Jaha, vad du säger. Mm. Jag testar gärna. Mm. Du, jag tyckte det här var kalasgott. Jättebra. Mm. Men, ja, bröd var bra. Mm. Men Martina, måste ju också försöka innan hennes burgare kommer. Absolut. Mm. Så jag tänker att ett snabbt, kort och koncist test. Zigzag Burger i Köping. Jag lägger en länk till deras Instagram-konto i beskrivningen här under. Bra pris. Ja, ja det tycker jag. Ja. 95 spänn. Du är ju billigare där än på Max. Absolut. Och början är ju fan helt outstanding. Ja, var riktigt, ja. Riktigt bra. Ja, riktigt, riktigt bra. Så, och jag skulle säga då? 9 av 10. Ja, vågar man dra? Ja, lätt. 9 av 10. Ja, en av de bättre början jag käkat. Ja, på riktigt. Hörrni, kolla länkarna i beskrivningen här under. Tryck gärna en like om ni ser mer burgartester. Och ja, tack för att ni har kollat. Åk till Köping. Käka på Zigzag Burgers. Hej då.